Ja, då blir det årets första Nacko-video då. Nej, för bästa Nacko. Det är inte årets första Nacko-video. Det är typ andra Nacko-videon så. Och nu är munsåret borta där. Men nu har jag kanske få att få ett nytt munsår. Fast på ensidan. Jag vet inte va. Jag hörde att man kan få det. Och att det är ofarligt. Men jag vet inte. Jag klarar i alla fall av det här. Och sen får vi se hur det går där. Jag är i alla fall södra som stund du är. Vi ska testa den här nya designen på Caribbean Reef. Så här ser den ut nu, det är otroligt. Jag tycker att den har blivit snygg. Alltså den skriver ju inte No Cruise Company. Och jag använder annan Nocco-loggan ut mina videos. Så att ja, Nocco BCAA plus, Caribbean BCAA 1000, 5000 milligram koffein. Koffein? Nej. BCAA 5000 milligram då. Och den är inte 5000 milligram koffein, det hade varit snyggt. Och sen den är koffeinfri, sockerfri och kolsyra. Och det är 330 ml dryck. Faktiskt väldigt snyggt. Jag gillar att de gör det så att de skriver text i strecken och det. Så att ja, det är väldigt coolt att de gör det. Väldigt snyggt. Sen får jag hur länge den här kommer stanna kvar. Nu har den funnits, det är grön öppnare och det fanns en fabrik, det fanns en koffeinfri Nocco som jag älskade mycket. Och det var hallonsintron. Och sen vet jag att någon gillade citrusfläder och sen att det fanns jordgubbsrabarber. De koffeinfria som det fanns förr, det var jordgubbsrabarber, citrusfläder och hallonsintron. Jag hade verkligen ha tillbaka hallonsintron, för den var jättegod. Men är den borta så är den borta. Jag kan söka bild så får ni se, jag ska testa snart då. Oj, nu har jag bussappen framme då. Ni ska vänta och se vad jag menar. För något. Vänta och se. Jag pausar så kommer jag tillbaks. Och så, då är jag tillbaks. Och det är den som jag saknar jättemycket. Hallonsintron vill jag ha tillbaks. För den var jättegod. Nu är jag rädd för att det inte är något ljud på videon. Nu är det bara för det. Ja, nu kör vi ett test då. På Caribbean Koffeinfri då. Caribbean Green då. Design 3 då. Så gör vi alltid så. Nu ska vi se. Och det ska smaka ananas också. Så vi kör. Och nu ser jag region. Så ja. Nu ska vi testa Caribbean Design 3. Go. Here we go. Faktiskt riktigt jäkla god. Jag tycker Caribbean koffeinfria är godare än med koffein. Den koffeinfria Caribbean är godare än den med koffein. Jag tycker att Caribbean med koffein inte är lika god som den koffeinfria. Det smakar lite som Noccos Caribbean glass. Nocco hade ju en glass med smak av Caribbean då. Men den togs också bort. Tråkigt. 4,7 får den. Helt otroligt god. 4,7 av 5 möjliga. Vi börjar bra på detta året. Men jag får 4,7 av 5 möjliga. Och så får vi se vad det blir för något härnäst då. Ja. Då blir det säkert nyheten bara för er. Eller vi får se. Då säger jag gilla och kommentera och prenumerera så på ringklockan dela. Så missar ni alla nästa video. Ha det så bra. Drick Nocco. Hej då.